Nu ska jag visa hur man viker ett sånt här behändigt litet origami-kuvert för att spara till exempel sina fröer i. Det här viker jag av ett papper som är 21 gånger 21 cm för enkelhetens skull. Det är helt enkelt då utgående från ett A4-ark där man kapar bort på längden, på höjden, så att det blir en kvadrat. Så här ser det ut på baksidan, det här kuvertet. Det är som ett litet gap här där man kan skjuta in locket som bildas när man viker. Och sen har man då själva förvaringsutrymmet här. Locket i sig bildar en väldigt behändig spetsig pip som man kan använda när man ska så. Jättebra! Nu ska jag visa hur man gör. Då börjar vi alltså med att ta ett papper, fyrkantigt papper. Formatet bestämmer du själv på hur stort du vill att kuvertet ska bli. Som synes så är det här alltså då ungefär en tredjedel på bredden då av det här pappret. Så har man någonting att gå efter. Då börjar man med att vika först pappret på diagonalen. Sådär. Efter det ska vi göra ett markeringsveck som inte dras skarpt, som går från toppen och rakt ner. Och det här är alltså bara en markering. Så lite mjukt veck här. Det räcker. Så viker man upp det igen. Då har man alltså då en triangel. Nästa moment tar man den övre delen av det här triangeln och viker den rakt ner. Följer linjen. Så ska det se ut. Därefter vänder vi på hela härligheten. Och då ska den här vänstra delen vikas spetsen in mot mitten. Så. Sen kan man öppna den igen och vända på pappret. Då ska det se ut så här. I följande moment, då tar man igen vänster flik. Den här gången viker vi den ända bort till det vecket som vi just gjorde. Så. Och efter det fortsätter vi med höger sida. Där viker vi så att det där, den punkten som är mitt på den här diagonalen, ska sammanfalla med den punkten där diagonalen korsar det horisontella viket. Ser du också till så att det linjerar i nedre kant här. Så. Nu ser man ju att det börjar bli ett kuvert. Nu återstår det inte mycket. Den här flärpen som vi vek bort till andra sidan. Den ska nu öppnas. Så trycker man ner den i mitten
och trycker till. Och viker ner kanten ordentligt. Så bildar den här lilla fickan. Ditt locket kan stickas in. Så nu är det bara lockets vikning kvar. Då vänder vi på alltihopa. Och så känner man här att här längs med så övergår pappret från att vara dubbelt till att vara mångdubbelt. Så där viker vi rakt upp så det bildar ett lock. Sådär. Och då kan man göra som jag visade i början. Man kan låsa sitt kuvert genom att sticka in locket i gapet. Så, klart.